Vi ska prata om grupparbeten, varför vi har grupparbeten, de möjligheter och utmaningar som finns med grupparbeten och vad vi kan göra som universitetslärare för att det ska fungera så bra som möjligt. Med mig har jag Max Scheja, professor i högskolepedagogik, och David Thorsen, lektor i pedagogik. Välkomna! Tackar. Vi har läst en artikel som du, David, har skrivit som heter Studentengagemang och aktiverande gruppuppgifter, ett exempel, som är publicerad i tidskriften Högre utbildning. Kan du berätta lite grann om vad handlar den här artikeln om? Jag var intresserad av att göra ett nytt moment i en kurs som jag hade, där man helt enkelt fick en möjlighet att studenter att arbeta i mindre basgrupper, men också mellan de här basgrupperna hjälpa varandra att komma vidare helt enkelt i en fördjupad ämneskunskap, men också träna att arbeta som en grupp och vidare ut mot möjligheter som man kan ha då i arbetslivet och så vidare. Så vad var det som gjorde att du designade den här kursen just på det här sättet? Alltså det jag ville göra var att de skulle kunna få en möjlighet att hjälpa varandra. För att det här var en kurs på en humanistisk kurs så man ofta arbetar själv. Och då tänkte jag att nu måste vi få en möjlighet. I många kurser har man många grupparbeten, men på humanistiska kurser har man kanske lite färre. Men jag ville inte att jag ville att de skulle jobba tillsammans, både i de här mindre basgrupperna som jag gjorde och mellan basgrupperna. Jag ville också att de skulle kunna lära sig av varandra mellan de här basgrupperna och inom grupperna. Ja, för att om man lyssnar på vad studenter anser om grupparbeten så finns det ju både lite positivt och lite negativt. Så att jag tänkte vi kunde börja med att höra några studenter som vi har pratat med, vad de säger. Det går jättebra, och även om vi inte får jobba i grupp så blir det ofta så att vi pluggar tillsammans ändå. Så jag tycker det är ganska effektivt liksom, att jobba i grupp. Alltså det kan ju skilja sig ganska mycket. Det kan vara mycket högt och lågt kan det vara. Vissa funkar jättebra medan vissa inte alls funkar. Jag har haft ganska mycket tur, så jag tycker om grupparbeten. Men det beror väldigt mycket på dynamiken i gruppen. Det beror ju på hur den funkar, hur man är som person och hur man matchas med andra. Om läraren lägger mycket åtanke på det eller inte säger ganska mycket också hur det faktiskt kommer bli i slutändan. Ja, vad säger du, David, om de här synpunkterna? Var det saker som du kände igen från dina studenter? Absolut, det finns ju alltid det här att det är många som tycker det är roligt att jobba i grupp, men andra som tycker att det är jobbigare men också svårare, för det är utmanande att jobba i grupp. Det är det. Speciellt som man ska kunna jobba tillsammans och enas kring någonting och genomföra det här både från början till slut utav hela uppgiften. Ja, och jag tänker att en del studenter har ju erfarenheter som de bär med sig in i grupparbetet. Och då tänker jag att, jag menar, som den här killen Jesper här, han tycker att han har haft lite tur. Precis, och så kan det absolut vara. Och många känner ju att när man kommer i en bra grupp så växer man ju som person och som student, men också att produkten, det man gör, blir bättre. Men det kan ju förstås också vara så att man hamnar i en grupp där det inte fungerar socialt. Man kanske inte kan enas kring olika arbetsmoment eller hur man delar upp arbetet och så vidare. Så det kan ju finnas svårigheter också med grupparbeten. Max, vad säger du om grupparbeten? Varför ska vi ha grupparbeten? Vad är poängen med grupparbeten? Jo, men jag tror att och det som brukar anföras i forskningssammanhang när man liksom designar olika undervisningsformer i syfte att studenterna ska arbeta tillsammans i grupp, så är det framförallt den här kommunikativa aspekten. Att man diskuterar ämnesstoffet, att man bearbetar materialet och gör det på ett sätt som blir synligt för andra. Så att man blir tvungen att verbalisera sina egna tankar och idéer kring just det här ämnesområdet då, som man ska lära sig någonting om. Och det är det som är den stora liksom, pedagogiska potentialen i grupparbeten. Att man får möjlighet att kommunicera kring ämnet. Och man får också höra hur andra tolkar det man säger. Och får på så sätt liksom ett annat perspektiv på vad man hade förstått av det hela. Så att det tror jag är det starkaste argumentet för varför man ska välja och arbeta i grupp i vissa sammanhang.
Men sen kan det naturligtvis också finnas andra skäl till varför man väljer en sån undervisningsform. Till exempel att det också är så att man som lärare inte behöver att titta på varje student hela tiden utan kan följa gruppens arbete och få liksom en överblick över hur själva undervisningsgruppen arbetar. Och gör det på ett relativt ekonomiskt sätt också. Ja, och om man tänker då på olika, om vi börjar i det här med olika fördelar med grupparbeten, så vi har pratat med både lärare och studenter om den frågan, så kan vi se hur det knyter an till vad du tar upp här, Max. Man känner sig inte ensam i skolan, och det är alltid bra när man kan komplettera varandra. Att jag förstår en sak men kanske inte någonting annat, och då kan man fråga runt lite, och ibland är det så att andra studenter kan förklara det på ett annat sätt och som gör att man förstår bättre till slut. Det flyter på väldigt mycket. Att det går smidigt, det märks nästan inte att det blir som ett grupparbete, utan man hela tiden kontinuerligt arbetar tillsammans. Och att det blir liksom mycket mer sammansvetsat. Den största fördelen tycker jag är att det blir ett naturligt sätt för studenten att diskutera ämnet tillsammans. De behöver få vana i att prata om fysik, som är mitt ämne då, och bearbeta materialet tillsammans och ta del av andras tankar och idéer. Att man kan reglera vad studenter har gjort liksom förut, så det är också viktigt, för att det finns vissa som kan man kanske arbetat mer, vissa som har inte arbetat så mycket, så det är väldigt viktigt att kunna ha en kollektiv reglering, en konstruktiv alignment på det sättet att man vet att vi landar här, att vi är liksom på samma nivå, och sen kan vi fortsätta. Så det är praktiskt på det sättet. Ja, de tar ju upp många olika saker. Dels den här kommunikationsaspekten som du lyfter, Max. Men också egentligen då det här med det sociala sammanhanget. Att inte känna sig ensam. Och jag tänker att i kursgrupper som är väldigt stora framförallt, så kan det ju bli att man som student känner sig lite distanserad ifrån de andra. Framförallt om man inte är van att vara i den akademiska miljön. Men att då skapa möjlighet för studenter att lära känna en mindre grupp och få några som man arbetar närmare kan ju absolut underlätta för känslan av att vara i ett sammanhang och där man kanske ändå känner att man har en tillhörighet. Vad har ni fler för tankar om detta? Jo, men jag tror precis så att det finns en social aspekt i den lärprocess som man då engagerar sig i. Och också att man, som några av de här studenterna men också lärarna tar upp, att man får fler perspektiv och hur andra liksom förstår det här sammanhanget som man befinner sig i och kalibrerar sig på det sättet. Och ibland kan det bli så att man blir väldigt sammansvetsad som grupp. Och det märks inte ens att man jobbar i grupp, som en av de här studenterna sa. Att det blir liksom en naturlig kommunikation som man för kring ämnet. Och känner också att man lär sig mer av det. Men sen också tror jag det här med, som också tas upp i inslaget här, om någon typ av kalibrering av kunskapsnivåer. Att man ser att alla på något sätt kan ungefär samma saker. Det kan ju också vara ett sätt för lärare att försöka säkerställa att vi har någon slags grundläggande utgångspunkt för undervisningen sen. Så att vi kan alltid återvända till det som är arbetet i de här grupperna då. Så att på det sättet kan det också bidra till att skapa ett sammanhang. Och David, då i din erfarenhet, vad av de här sakerna känner du igen från ditt sätt att lägga upp undervisningen? Nej, men alltså det är som Max säger, det är ju väldigt viktigt att man höjer på något sätt alla i en sån här, eller på en potentialitet att göra det i alla fall. Även de som kanske har lite svårt att ta sig an vissa uppgifter, kanske svårt med tempo men också svårt med innehållet. Men jag tror att man också hjälper de starkare studenterna helt enkelt, eftersom någon då, precis som studenterna, som man får förklara på ett nytt sätt, så man kanske kan bredda sin förståelse för ämnet även då man har kanske förstått vissa saker snabbare än andra studenter i gruppen. Jag tror att det är väldigt nyttigt att man får förklara. Och jag tänker dessutom det här med att både att man formulerar sig, att man själv måste uttala sin förståelse för varandra, men också möjligheten att få samma fenomen eller samma begrepp eller så förklarat ifrån
flera olika sätt som en av studenterna är inne på. Och då får man ju se till att göra en uppgift som möjliggör sådana samtal och sådana olika perspektiv. Att man inte styr gruppens uppgift alldeles för mycket så att den blir väldigt låst. För då finns det ju förstås också en risk att man inte får den här diskussionen som man efterlyser. Precis. Ja, men samtidigt så är det ju så att det finns ju också utmaningar förknippade med grupparbeten, och det är väl kanske de saker som gör att en del studenter kan vara ganska så negativa till och grupparbeten och suckar när man introducerar att nu ska ni jobba i grupp, och det kanske alla känner igen att det händer då och då. Så att jag tänkte vi ska höra några exempel vad studenterna lyfter här. Till exempel, det finns de som jobbar jättemycket, de som lite så, lite mer manana så att säga. Och det kan vara ganska svårt om man väntar på någon annan att typ komplettera en uppgift eller gör sin del av uppgiften. Att det är personligheter som liksom verkligen inte går ihop, som inte kan samarbeta så bra, som har varit tidigare grupparbeten och redan där inte fungerar. Och det upprepar sig igen att de kommer i samma grupp ytterligare gånger och det fungerar fortfarande inte. Ja, och de här två aspekterna av att studenter har olika takt så att säga, eller gör sin del i grupparbetet med olika kanske framförhållning, de har olika livssituationer, men också då att ibland kanske det är personkemi, en del verkar inte fungera ihop. Försökte du föregripa de här problemen, David? De där problemen är väl kända. Just den här uppgiften som jag beskriver i den här korta artikeln, där gjorde jag faktiskt ingenting, utan jag lämnade till studenterna själva att det jag gjorde var att delade upp dem slumpmässigt, och sen så gjorde jag ingenting annat, utan jag väntade på de reaktionerna just för att ge dem den möjligheten att själva bygga den här kollektivet. Men vanligtvis kan man ju använda sådana här olika typer av kontrakt, eller att man verbaliserar helt enkelt hur gruppen ska arbeta inledningsvis. Man kanske kan ha projektloggar som läraren eventuellt till och med kan spåra och se vad som händer i projektet, om det är ett större, längre projekt. Man kan också kanske sätta ihop de här grupperna på ett visst speciellt sätt enligt vad man vill uppnå med den här gruppen helt enkelt. Så det finns många sätt att arbeta, både i lilla och i stora, med hur man bygger den här dynamiken. Men du tog också reda på vad studenterna hade för erfarenhet. Ja, jag frågade dem kort. Vid det första seminariet så gjorde jag bara en kort enkät och kollade vad de hade för erfarenheter, om de hade arbetat i grupp tidigare på högskolenivå och vad de hade tyckt om det, vad de tyckte de lärde sig av det och vad de tyckte var bra och vad som var svårt och så. Och det visade sig att den gruppen, som ändå var ett liten grupp, men nästan alla hade ju då arbetat i grupp tidigare. Det här var termin 2 då på en utbildning. Så de hade arbetat i grupp. Knappt hälften i den här gruppen tyckte att det var svårt och hade negativa erfarenheter, men något fler tyckte att det var bra och hade positiva erfarenheter. Men det visar ju på något sätt den här spannet också, i att man kan uppleva det på väldigt olika sätt. Tror du att det här att du ställde de här frågorna kring grupparbetet, tror du att det påverkade dem på något sätt? Det var ju syftet med den här enkäten, var ju inte primärt att ta reda på de här studenternas erfarenheter enbart, utan det var just för att kunna verbalisera just de här normerna som de hade. Vad är det som är viktigt i grupparbetet? Vad är liksom det sociala, hur man bygger upp arbetet? Men också vad är det vi vill uppnå med det? Vad är det jag vill lära mig i den här gruppen? Och då visade det sig förstås de här självklara sakerna, att man ska komma i tid och man ska göra det man ska ta sitt ansvar. Men också att man hade ganska stora förväntningar, visade det här, på de andras möjligheter att bidra. Och också hade kanske stora förväntningar på sig själv att man skulle bidra i det här grupparbetet. Det här med att en del studenter så att säga åker snålskjuts på de andra i gruppen är ju någonting som det kommer ju fram lite grann i den här manjana-attityden kanske. Vi har också läst en annan artikel som heter An Evaluation of a Group Project Designed to Reduce Free Riding and Promote Active Learning av Raymond Sweray. Och Max, vill du berätta lite grann vad den
artikeln handlar om. Ja, men man kan väl säga just att den tar upp den här frågan om freeriding då, eller några gruppmedlemmar som åker snålskjuts på hela gruppens arbete, och att det finns vissa som är mycket mer aktiva och bearbetar och aktivt arbetar med den uppgift som man kanske ska genomföra inom ramen för en sån här undervisningsform då. Medan andra faktiskt bara egentligen cashar in poängen och har egentligen inte varit särskilt engagerade i arbetet. Och det kan ju studenter uppleva som väldigt frustrerande, just därför att det är vissa som utför arbetet medan andra faktiskt då också bara hänger på. Och den här artikeln, den tar upp den här frågan och försöker att introducera en form för att arbeta i grupp, och ett exempel ifrån ekonomi där man har delat in en undervisningsgrupp då i olika grupper och försökt att göra det på ett sådant sätt så att säkerställa att alla är engagerade i olika delar utav det här arbetet. Bland annat genom att kraftigt reglera rollerna eller arbetet då, på vilket sätt man skulle arbeta, på vilket sätt man skulle redovisa arbetet. Och det här är ju en viktig fråga, tror jag, för att när man planerar väldigt medvetet ett grupparbete så finns det ju också ramar för det. Och om det är så att fokus ska ligga på själva processen, att man ska arbeta i grupp, ja då behöver man liksom klargöra ramarna för det. Och om det ska ligga på produkten behöver man klargöra hur redovisningen av den här produkten ska ske, så att man säkerställer ett engagemang från alla studenter. Och det är det den här artikeln handlar om. Och visar fram ett exempel där artikelförfattaren menar att det här är ett positivt sätt, eller så att säga, ett pedagogiskt fruktbart sätt att arbeta då. Ja, jag känner igen det här från litteratur som team-based learning är ju en form av undervisning som bygger mycket på att studenterna också ska lära sig att arbeta i team. Och en likhet till den här artikeln är att man försöker skapa gruppmomentet utgör en del av helhetsbetyget. Så att helhetsbetyget är både individuella delar och gruppdelar. En sak som de gjorde här var ju att studenterna fick reda på att en av dem skulle redovisa en uppgift. Eller en rapport eller en text. Men det var slumpen som avgjorde vem det var som fick redovisa på själva dagen. Och det var ju liksom ett sätt att se till att alla säkerställer att alla har förstått. Det finns ju naturligtvis andra sätt att arbeta också. Jag tänkte vi ska lyssna på våra två lärare här, Emma och Kristoff, vad de har för förslag. Varken jag eller min kollega hade speciellt mycket erfarenhet av att leda grupparbete tidigare. Men det har funkat ganska bra faktiskt för de flesta grupperna. Så. Sen har vi försökt att underlätta arbetet genom att tilldela studenterna roller som de ska hålla sig till under arbetet, är det tänkt. Så varje grupp har en antecknare, en projektledare, en skeptiker och en förklarare. Och de har då olika uppgifter i gruppen och sen roterar vi de här rollerna från gång till gång så att det blir variation. Infoga en variation så att det blir inte bara grupparbetet efter grupparbetet, men man måste ha också kanske en individuell prestation eller variation i olika övningar så att det blir inte så att man blir inte fasta i sådana grupper, även om det är under detta arbetet i klassrummet. Så jag tror att variation är också ett nyckelord där. Ja, de tar ju upp två intressanta strategier kan man säga som man kan tänka på när man har grupparbete med studenter. Och Emmas förslag där om att dela ut roller, är det någonting som ni känner igen? Absolut. Alltså det är ju ett sätt att arbeta just med strukturen för själva grupparbetet, och att man då på ett sätt kan man säga betonar vikten av att ta ansvar för processen och också naturligtvis bearbetningen av det som kanske ska bli en produkt framöver, genom att man liksom tilldelar studenterna olika roller så att de ska uppfylla de rollerna i den här gruppen. Så det kan säkerligen vara ett sätt att jobba. Sen bygger det naturligtvis på att studenterna också vill anta de här rollerna och jobbar på det sättet för att de ska uppleva att det finns en poäng. Så det är lite att lära sig arbeta på ett särskilt sätt i grupp.
Jag har faktiskt provat det där en gång själv och vad jag gjorde då var att jag klippte ut små vad ska man säga, artefakter som skulle hjälpa studenterna att veta vem som hade vilken roll. Det var en liten domarklubba för ordföranden och det var en liten fjäderpenna för sekreteraren och så var det en liten mask för den som skulle vara skeptikern eller djävulens advokat. Och det fungerade väldigt bra för att då kunde man liksom turas om med de här små symbolerna och underlätta då att man visste vilken roll man hade och kunde bli påmind också. Ja just jag var ju den som skulle ta anteckningar här. Och där kan man ju också tänka, tror jag, liksom hur stor gruppuppgiften är. För det avgör liksom hur mycket man behöver styra det här. Men det visar ju just att göra de här rollerna att man får dels kanske ett smidigare arbete. Men man kan också styra innehållet i kursens, eller de här gruppernas arbete i relation till andra kursmål. Så att om man då har skeptikern så kan det vara ett del i uppfyllandet av de målen. Så det kan vara väldigt effektivt. En annan sak som ju en av studenterna, Jesper, var inne på är ju det här med att om man har tänkt till kring uppdelningen av studenterna i grupperna, att man inte hamnar med samma personer om och om igen. Om man går efter så att säga bokstavsordningen och så blir det alltid de som börjar på A och B kommer i samma grupp. Och ett sätt som man kan jobba med det är ju att så som man gör i just team-based learning, att man försöker se att personers bakgrund och erfarenheter tas med som en viktig förkunskap och som därför kan ha betydelse för att bygga ett så välfungerande team som möjligt. För i ett välfungerande team vill man ju ha olika kompetenser, man vill ju ha olikhet och inte likhet. Men det kräver ju kanske lite mer planering, men det kan man ju egentligen väldigt lätt ta reda på. Om man har en lärplattform så kan man skicka ut en kort enkät där studenterna svarar på lite bakgrundsfrågor och hur trygga de känner sig kanske att läsa engelska texter eller om de har studerat utomlands eller om man kanske kan se också när folk är födda, om de är födda har studerat länge eller inte, eller sådana frågor kan man ju ta in. Och där blir det att man också kan jobba med många olika mål samtidigt med en sån typ av genomlysning av studentgruppen. Man både kan underlätta deras arbete men också i relation till produkten. Att man vill ha en produkt som kanske har alla de här olika aspekterna. Så att det kan vara väldigt viktigt. Men det kräver ju också att man vet om saker och ting. Man måste ta reda på, man skickar ut en enkät eller dela upp dem och så vidare. Ibland kanske inte det finns alltid den tiden eller så. Men visst, det är en väldigt viktig del i det. Och sen tänker jag att just för studenternas del att hantera den variation som finns i gruppen är ju också en viktig aspekt av kanske att kunna arbeta i grupp. Så att man arbetar med andra som har andra erfarenheter och kanske andra åsikter i vissa fall. Så det finns liksom en generisk komponent i att kunna decentrera, det vill säga se saker ur andra personers perspektiv också. Och det är en viktig kvalitet också som kanske ibland är syftet att man ska utveckla. Men här måste man som lärare också vara beredd på att möta då ett visst motstånd kanske i studentgruppen. De kanske vill jobba med någon de känner väl och som de brukar jobba med. Att man får vara beredd på att förklara det, tror jag. Precis. Ja, och en viktig aspekt där tror jag då är att man tydliggör vad man menar med en välfungerande grupp. Vad gör man när man bidrar till en grupp? Att man är förberedd när man kommer, att man har en förmåga att berätta och bidra till gruppen, men också att man kanske hjälper varandra att bidra. För det är någonting som jag tror att man ofta glömmer. Man tänker bara på sitt eget bidrag och inte på att hjälpa de som kanske är tysta eller som kanske inte har svenska som första språk att bidra. Ja, så att för att avsluta här så kan man säga att när man ska jobba med grupparbete, anledningen till att vi gör det är för att underlätta för studenterna att bearbeta kursinnehållet och bli bättre på att få flera olika förklaringar för hur man kan förstå någonting. Men att det finns både utmaningar och möjligheter som vi som universitetslärare kan tänka på när vi sätter studenter i grupparbete för att det ska fungera så bra som möjligt. Tack så mycket för att ni kom. Tackar.